Jag ville säga detta. SVT, ni har förstört Pippi. Detta här får man inte säga längre. I Pippi Långstrump. Säg mig, vad heter du, min lilla vän? Jag heter Pippi Lotta, Victoria, Rulgardina, Prins Mynta, Efraimsdotter, Långstrump. Och min pappa, han är negerkung och heter Efraim Långstrump. Fordom var en havets skräck, numera negerkung. Det får man inte säga längre, nu är han kung. Jag hatar SVT. Ni är inte bra. Ni förstör en gammal klassisk film och en bok. Han heter Negerkung, inte kung. Astrid, hon har skrivit böckerna. Vad står det där? Jo, Negerkung. Det är inget rasistiskt ord när hon säger det. Det var så här. När Astrid skrev boken på 30-talet. Du var inte neger rasistiskt. Folk som sa neger, de menade inte något dumt. Det menade de inte. Kolla mig, jag är 18. Jag säger originalet, negerkung. Jag menar inget dumt. Det gjorde inte Astrid när hon gjorde böckerna. Och sina Ulle gjorde filmerna. Han menade inte något dumt. Vad i helvete tänker ni med SVT? Ta bort det i filmerna. Vad fan tänker ni med? Era jävla idioter SVT. Jag kommer aldrig sätta min fot på SVT. Jag har slutat att titta på SVTs kanaler. Ni är så dumma. Ni förstör en gammal klassisk film. Era jävla idioter SVT. Double fuck you SVT. Ni gör inget bra jobb. SVT. Ni borde lägga ner den jävla dåliga kanalen. Jag gillar inte det. Sådär. Precis som kolla på Disney, kolla på julresemåset, kolla på tomten. Här får du säga, säg mamma. Mamma, det har de också tagit på oss. Det är rasistiskt. Och kolla dockorna i tomtens värsta. Jag menar varför inte värsta. Det är tomtens, vad fan. Jag är så arg, jag kan inte prata. Tomtens, där de gör leksakerna. Det är de här dockorna som får. Det får de inte heller ha med. Det är för kinesisk. Ah, men vad är detta för något jävla samhälle? Det var det inte på 40-talet. 40-talet var mycket bättre. Innan SVT förstörde allt. Jävla skit. Jag tycker inte om SVT. Jag tycker inte om TV4. Det är för mycket reklam. Ja, vad är detta för något fan? Astrid menade inget dumt. Fattar inte SVT det. Vet du varför? SVT, de är idioter. Rulgardina, Prins Mynta, Efraimsdotter, Långstrump. Och min pappa, han är negerkung. Rulgardina, vem Långstrump? Fordom var en havets skräck, numera negerkung. Jag tycker inte om SVT. Vad jag blir galen. Det får de inte ha i filmerna. De nya filmerna som... Ja, jag säger så här, SVT. Ni får inte ha rättigheterna på Pippi Långstrump längre. Ni får inte ha rättigheter för någonting. För ni fuckar upp allting. Vad jag blir galen. Och kolla på Åsa Nisse. Det är rättvistiskt eller? Nu ska jag visa ett klipp. Från 40-talet eller 50. Något sånt i alla fall. Jo.
Nu är det gammalt Åsa Nisse film. Titta. Först kan man sjunga in och sen blir man neger. Först stannar sjunghimmel och sen blir man neger. Det! Så var det Åsa-Nisse-filmerna? Åh, det är inte, det har de inte pratat om SVT. SVT, gör ni om detta, då jävla blir jag riktigt arg. Ni har förstört en Legends movie. Ni har förstört en legend med film. Förstår ni detta med Åsa-Nisse när Sjökvist blir neger? Förstår ni det? Då jävlar blir jag arg! Jag kan förstå. På 40-talet, då var det okej att säga det. Då menade folket inget dumt. Men idag, dagens samhälle, finns det vissa människor som är kränkade, som kränker andra. Men jag är ingen sån människa. Det är jag inte. Jag säger inte det ordet längre. Bara till kakan eller de bullarna med pallsocker på eller kokos. Det heter negerbulle. Men det får man inte säga idag längre heller. Ah! Den kakan har hetat negerbulle i 100 år. Men nu! 2019! Vad var det? Säger det längre! Fuck that bullshit! Jag blir arg! Jag är ingen rasist. Jag är ingen nazist. Inget sånt. Jag säger inte neger, det gör jag inte. Bara till den kartan. Ja, annars säger jag inga sådana ord jag säger som man ska säga. Jag är en snäll människa. Men jag tycker att man ska inte ta bort gamla klassiska saker. Nu ska jag visa originalet på denna också. Något bra. A tiger that roars and a leopard with spots, a barrel of monkeys, a pony who trots,
Sean Shackley, an animated dog. He's a legend, Sean Shackley. He's a legend, not a legend. Det var original. Originalet jag missade. Det har de också klippt många delar. Det, vissa delar, det är också rasistiskt, säger de här jävla Disney. Oj, nu ska jag visa en riktig rasistisk låt. Ja.
Den här låten är från 40-50-60-tal. Den här låten skulle jag inte fått. Den här låten skulle man inte fått göra idag. Den här låten skulle man inte fått göra idag. I Stockholms hamn en dag. Hans kuklen var så stor så hororna fick nästan slag. Han frågade många brud från Kungsträdgården till Tivoli, men inte någon enda fitta fick han sätta ner. På Djurgårdsslätten neger Josa i sorgsen satt en stund. När finska horan Åbo Britta kom från Gröna Lund. Hon drog upp kjolen för att visa byxorna var av. Hon fick en whisky och de ut i skogen sig tyck av. Neger Jo, finska horor ska du tro. Tar emot en stöddig kuk tills den sprutar rocklig mjuk. Neger Jo, neger Jo. Den låten skulle man inte fått göra idag. Den låten, den är gammal. Den låten vill inte SVT höra på sin jävla. Jag menar, det kan jag förstå. Den låten är rätt så ful. Det kan jag förstå om man inte får spela på SVT eller så. Men Åsa Nisse Sjökrist, när han säger det, det är okej. Och när Pippi säger det, då tycker jag det är okej att säga negerbulle. Då med inte det, när Pippi säger negerkung till sin pappa, då tycker jag det är okej. Och när Sjökrist säger först ska man vara flumtimme och sen blir man neger, det tycker jag är okej. Men det tycker jag man får ha i filmerna. Det som får vara. När man gör nya filmer, då tycker man inte ska använda det. Då ska man inte använda de orden. Men det som har varit, då får det vara i filmerna. Men så tycker jag de flesta, utom SVT:s jävla rövhål. Ja, det tycker jag. Att Pippi säger neger till sin kung, till sin far, negerkung. När Sjökvist säger först när man var fruntimme och sen blir man neger, det är ju okej. Men allt annat, om man gör en ny film och det ordet i, då är det fel. När en gammal känd klassisk film har det ordet, då tycker jag det är okej. Men när man gör nya filmer, då får man inte använda det. Allt gammalt som har det ordet får de ha. Allt nytt får man inte använda det ordet. Jag vet exakt vad det ordet betyder. Det betyder mycket slaveri och sådana saker. Det är inte bra att säga det ordet. Jag säger inte det ordet så ofta. Det gör jag inte. Men jag tycker det är fel av SVT att ta bort en gammal film. Gör de om det så. Det tycker jag är fel. Och när Disney gör om det gamla med allt det. Det tycker jag också är fel. Men jag vill inte ta upp nu. SVT med Disney är med rorit. Jag menar jag inte heller. I alla fall. Det tycker jag SVT gjorde fel med det. Men jag jobbar inte för SVT. Det kommer jag aldrig göra heller. Nej. Jag kommer aldrig jobba för SVT. Jag tycker inte om SVTs system och deras sätt. Nej. Jag tycker så. Det var fel av SVT. Jag vågar säga emot det. Jag är en svensk medborgare. Jag vågar. Ja! Det som inte är fel, då vågar jag säga vad jag tycker om min sak. Snart får man inte göra det heller i Sverige. Jag ser så här. Sverige är mer diktatur nu. Det blir mer diktatur Sverige. Ja, det tycker inte jag om. Jag vill inte ta allt det jag inte gillar om Sverige. Det är mycket jag inte gillar. I alla fall. Det var fel av SVT som bort den ena i Pippi Långstrump. Men SVT, tar ni bort den delen i Åsa Nisse, då jävlar blir jag arg. Då kan ni äldre förbjuda och sända de filmerna på SVT. Åh, SVT, ni är så jävla dumma. Ja, tänk om Astrid skulle levt idag.
Hon skulle bli så ledsen att de tar bort manus som hon har skrivit för att det är rasistiskt. Det var inte rasistiskt på 40-talet eller 30-talet när hon gjorde Pippi. Ja, vad i helvete tänker ni med SVT? Med röven? Fuck you SVT. Men gör de nya filmer, då får man inte ha det ordet. Det kan jag förstå. Men jag kan inte förstå detta när jag har gamla filmer. De har det ordet som tar bort. Oj, det får vi inte ha nu. Det har vi visat i Sverige i 70 år. Men det får vi inte visa längre. För de säger det ordet i filmen. När gjorde de Åsa-Nisse i den filmen? När gjorde de Åsa-Nisse-filmerna? Jo! 40, 50, 60-tal. Hur länge sedan var det? 60 år sedan. 60 år senare, då gör de filmen. Nu, 2019. Ni får vi inte visa det. Och de ser detta i den här filmen. Åh, vad fan vad jag blir irriterad på detta jävla samhälle. Åh, jag blir så galen. Eller detta här. När man ser en finne. En finsk pinne. Finska pinna. Det är en kaka. Det får man säga. Men man får inte säga negerbulle. Det är också en kaka. Som är brun och kokos eller ballsocker. Det får man inte säga. Men man får säga finska pinnar. Oj, detta för något jävla. Jag blir så tokig. Idag säger man chokladbulle. Det gör inte jag. Jag är 19 år och jag säger originalet. Jag är en svensk. Jag är en skåning. Kvarts. Finsk. Vi säger, vi är från Finland och vi är från Skåne. Vi säger original. Vi hittar inte på några lögner. Som SVT. Ni får inte ha detta i den här filmen, säger jag. Och i den här filmen, nu heter Pippis pappa kung. Men han heter egentligen negerkung, jävla skillnad SVT. SVT. My ass more better than you, you shit. Jag är ingen rasist, eller någon nazist. Ingen rasist, ingen nazist. Jag är inget sånt. Men jag tycker det är fel av SVT att ta bort de delarna. Det får man inte säga nu längre. Det var för fan 50 år sedan hon gjorde texterna. Men vad fan, 60. Ja men 70. Ja men herregud vad Sverige har blivit idag. Det är riktigt jävla ruttet jävla land. Ja, ha det bra. Hej då. Ni får gärna skriva kommentarer vad ni tyckte om det var fel av SVT. Ja, jag kan mycket sånt som, ja, jag kan mycket grejer som man inte fått visa barn idag. Han är bra, hej då! Och det är därför jag inte har kommit att visa er vad han heter, han som gjorde den låten som jag visade sist. Ja, men han lever inte idag längre, han föddes 1912 och gick bort 83. Ja, det är bra, han blev 71. Hej då! Hej då! Hej då!